Jag ser mig om och ser mitt hem försvinna bort. Min tid där hemma känns nu alldeles för kort. Blott tung och knallt en man då plikten kallar mig. Ja, lätt! Explosivt! Jajamän! Hålla! Hålla! Bland från min bil så drog jag ut till striden. Och världen mitten på ballarna för kriget det kan förgöra mig. Jag slog som är 400 delar. Ja, 400 delar. Det är jättemycket på tävling. Då är du den biggest. Jag är den biggest. Kom igen! Bland fränder från min by så drog jag ut i skrid. Och världen brann för kriget. Till Bamse. Har du Bamse? Får du jobba lite?